säger man? Välkomna! Jag heter Christer Schönbeck och vi är på Plus 46 Studio där jag är studieansvarig och VD. Vad Plus 46 är? Men det är en inspelningsstudio där vi är specialiserade på livestream till valfri digital kanal online. Men här har vi gjort allt från filminspelning till föreläsningar, webinars, seminars, hybridevent. Allting börjar egentligen, det är helt otroligt men att jag sitter här idag med en studio. Men allting började med att jag grundade QPad, Pro Gaming Gear. Ett bolag där vi utvecklade och tillverkade och distribuerade tangentbord, headset, möss, tangentbord och hade distribution i 40 länder. 2009 så gjorde vi vår första videoproduktionsdebut. Hey guys, I'm Heaton. I've been a professional gamer for 7 years. Vi tillsammans med Heaton så gjorde vi en Counter-Strike-skola på YouTube som hette Heaton Tips and Tricks. Och det blev viralt. Och vi kände väl någonstans där att video är det vi ska hålla på med för att bygga vårt varumärke. Så att 2011, då var vi redo och hade ett team och då investerade vi i vad som då var lite revolutionerande. En NDI IP-utrustning från Newtek som heter TriCaster 8000. Och så skulle vi hålla på med liveproduktion av turneringar och vi skulle göra nyhetsprogram inom e-sport och vi hade massor med planer. So much for being with us from Derek and from Delta and from all the production. Indeed, we do have a giveaway for you guys at home. And nobody who can say they don't deserve it. Det där gick så småningom rätt bra. Vi utvecklade ett format som blev Nordens största Counter-Strike-turnering. Only one country to take it all. To show the others who is truly the king of Nordic. Jag tror inte att det finns en svensk spelare idag som inte har spelat i King of Nordic. Lite av vad svenska elitserierna här, eller Counter-Strike elitserie är idag. Men vi gjorde det för hela Norden. Och det blev ju faktiskt, det var jävligt roligt att hålla på med. Vi körde live varje vecka. Och det var en rätt stor satsning vi gjorde. Och till slut så kände jag att det är det här jag vill hålla på med. Så att jag sålde QPad. Och för pengarna så köpte jag ut studion. All studioutrustning och grundade Electronic Sports Entertainment. Rätt krångligt. Nordic. Electronic Sports Entertainment Nordic. Så krångligt att säga så att vi förkortar det till ESEN. Det där tog fart ordentligt. King of Nordic växte så det knakade och till slut så var vi på börsen. Ett publikbolag på aktietorget, numera Spotlight. Och vi fick in 4-5 tusen ägare i första emissionen. Det där var ju väldigt hett under ett tag. Men så hände något som vi inte kunde förutse. Twitch, som ändå var vår huvudkanal för e-sport, bytte inriktning och började satsa på streamers. Så helt plötsligt började folk hemifrån och sända och bli större än vad turneringar var. Och det gjorde att vi tappade sponsorintäkter, annonsörer. Och efter att ha försökt ytterligare 3-4 år så gav styrelsen upp i börsbolaget och lämnade e-sporten. Och då köpte jag ut studion igen. Och så grundade vi Plus 46 AB, som numera har bytt namn till Plus 46 Studio AB.
produktioner vi jobbar med idag, det är ju, vi är ju framförallt en live-studio. Vad kallar man det? Streaming-studio, live-studio, inspelningsstudio, filmstudio. Ja, vi gör ju egentligen allt här. Vi har haft allt ifrån filminspelning, FLX har det här. Vi kör webinars, seminarier, föreläsningar, utbildningar. Det görs väldigt mycket digitalisering utav utbildningar där man spelar in, och då har vi också en röststudio där man kan göra riktigt schysst röstpålägg. Men vi har till exempel Cykelförbundet hade sitt årsmöte här istället för att ha ett event. Det kostar ju rätt mycket med event och hotell och resor, och då gjorde man det digitalt istället. Vi kör Lärarinstitutet, kör utbildningar 4 gånger i månaden, eller föreläsningar. De tar in 5 proffsföreläsare och så sitter lärarna och lär sig och inspireras av föreläsarna. Nej, men det var ju någon som sa att det var helt exceptionellt hur vi jobbar i den här studion. Och jag håller med. Det är en helt unik produktionsmetod vi använder. Och den har egentligen sitt ursprung ifrån bristen på pengar i e-sporten i slutet där. De 2 sista åren var vi ju tvungna att bli kreativa. Från att vi var 5 man i en produktion med 2 observers, en grafiker på Kaspar, ljudproducent och en videotekniker plus en producent. Det var helt galet när vi hade de där investeringspengarna, vad vi satsade. Så tvingades vi ju att anpassa oss till den verkligheten som vi fick när vi tappade sponsorintäkter. Vi var tvungna att skära i kostnader, komma på ett smartare sätt att kunna producera e-sport flera gånger i veckan utan att det kostade skjortan. Så att vi utvecklade en mycket mer automatiserad teknik där vi lägger väldigt mycket mer förberedelsetid på att programmera både ljud, grafik, kameror, rubbet. Och tack vare Stream Deck och Companion så är det idag möjligt. Det kräver bara lite kunskap och lite tid och lite tålamod. Men då kan man göra en riktigt full e-sportstudio eller produktion på en man. Men som sändningsproducent här, då är man både producent, man är grafiker, man är ljudtekniker plus att man är inne i spelet och sköter kameran som observer. Det är ju inte så att jag är billigast på utrustning, lokal och min tid. Men tack vare att jag kan göra det med mindre personal så kan jag ju vara oerhört konkurrenskraftig. Men så fort jag börjar lägga till en ljudtekniker, en kameraman, en grafiker, då kostar vi lika mycket här som hos någon annan. Men vi gör ju med utgångsläge från enmansproduktioner. Det krävs ett otroligt brinnande teknikintresse. Alltså att man verkligen brinner för det här. Att just det här adrenalinet när man går live, så får det bara inte gå fel. Det får inte gå fel. Men det går ju nästan alltid fel. Och framförallt på ljudsidan. Och det gäller ju att klara att hantera det. Att känna hela systemet från... Man ska själv ha riggat det man producerar, tycker jag. Så att man vet och kan felsöka och lösa problemet när det väl uppstår. Ofta kommer det ju till en färdig studio och allt är draget. Men vad fan, dra ur kablarna och koppla in det igen. Så att du själv har kopplat och känner att du har kontroll på grejerna. Det tycker jag är det viktigaste. För då kan du ta det... Då klarar du också att hantera stressen som uppstår när det går fel. För det gör det. Och även de största kanalerna har svart skärm. Det här... Ja. Podd. Det här är ju en bransch som är uppbyggd på frilanskultur. Och frilanskultur, det är väldigt amerikanskt på något sätt. Du får inga jobb om du inte är på tå. Om du inte är ditt bästa jag varje gång du jobbar, varje dag. Och det spelar ingen roll om du får en fast anställning.
Därför att i och med att de jobbar med så mycket frilansare i branschen så ställer de samma krav på de fasta personalen som man gör på frilans. Vilket gör att det blir en väldig press. En kultur som är rätt hård och ställer väldigt höga krav på att vara ditt bästa hela tiden. Ja. Hej då.